Hej på er, det var Pierre här. Som sitter i sitt kök här. Jag hoppas att det inte låter allt för hemskt med ekot här på inspelningen. Utan att det går att åtminstone höra mig här. Tänkte jag skulle köra en liten uppföljning på det här med mina arbetsresor. Att jag behöver sluta för mitt jobb. Utsatt för väder och vind långa stunder efter stängningsdags. Där på grund av att man inte får något lämpligt fordon. Eller att fordon som jag beställer blir kraftigt försenade. Idag visste jag om att jag skulle få stå 50 minuter och vänta utanför grindarna där. Jag beställde mina arbetsresor förra söndagen, alltså 6 dagar sedan. Och butiken stänger 14.00 idag och jag ville ha en resa strax efter 14 där, lagom till att jag hinner stänga av datorn, stämpla ut och vandra inom butiken och hamna utanför. Någon sådan tid fanns inte, utan det de hade, det var erbjuda var 14.50, alltså 50 minuter efter stängningsdags. Det är inte första gången detta händer, så att jag har ju smått lackat ur på detta. November är inte så härligt att stå och vänta en timme. Och så jag skrev ett önskemål för ett tag sedan till Västtrafik, lite sådär sarkastiskt kan man säga där, att de skulle fixa fram en busskur åt mig. De är ju pigga på att tala om att arbetsresorna, färdtjänsten här, inte är taxi utan det är kollektivtrafik. Alla kollektiv är resenärer i kommunen här, i alla fall i tätorten. De behöver inte stå och vänta ute i blåst och sånt, utan de har en busskur att krypa in. Och då, eftersom jag är en kollektivtrafikant, så ska jag också ha en busskur. Så att Västtrafik fixar fram min busskur då. Detta är väldigt viktigt även för vanliga kollektivresenärer. Jag läste en artikel där de i Göteborg blev lite griniga för att ni plockade bort en busskur och bara satte upp en lapp att de snart skulle få en ny. Snart var ju ett relativt begrepp, så att ni och de kunderna där så att säga hade visst olika uppfattningar om. Så att det resulterade dels i en tidningsartikel som jag tänker länka in här i beskrivningen till videor, som tror det är samma på YouTube och andra sätt där. Men det ska finnas en länk till den, och kan jag även skriva in adressen i slutet av den här videon där. Och det resulterar i alla fall att en artikel där, och det är även att någon byggde en mindre vacker egen busskur. Kanske kan ju vara en alternativ för mig också. Jag jobbar ju på Skenejärns i tillväxten där. Till Skenejärn så tillhör ju Växelbygd med många, med både virke och grejer och sånt, och många kunniga snickare. Kanske kan få ihop en egen busskur mycket snyggare än den i Göteborg, som inte bedömdes vara så snygg. Alternativt är ju att ni fixar fram mer fordon till mig och andra här i kommunen, så att vi kan åka så himla bra som Gunilla Viktor från ert företag lovade oss 2012. Det skulle vara som att åka en liten slinga där, liksom, ungefär som den vanliga kollektivtrafiken och HI och sånt. Vi är långt därifrån, kan jag ju säga det. Hade jag inte behövt åka mer för att ta mig till jobbet överhuvudtaget, så hade jag inte varit kund hos er överhuvudtaget, kan jag säga, Västtrafik. Men tyvärr, livets omständigheter har tvingat mig att dela mitt liv med er. Sådär. Och leva som funktionsnedsatt är ganska tufft ändå. Så att jag tycker väl att vi kan väl bara börja bli lite schysstare mot mig i alla fall. Tanken är väl att funktionsnedsatta åtminstone ska kunna ha förutsättningen att orka ha ett arbete.
man kanske inte orkar ha ett arbete och man har svåra hinder i vardagen att övervinna, och dessutom ska behöva stå och vänta uppåt en timme, en halvtimme, en timme flera gånger i veckan. Idag var det 50 minuter drygt det. Taxin kom några minuter tidigare, så det blev inte fullt 50 minuter i slutändan. I onsdags ifrån träningen så var ni 30 minuter försenad. I torsdags tror jag det var också. Då var det också 30 minuter försenat. Så alltså tre gånger i bara denna vecka så har det ju varit det. Slår man ihop detta så blir det nästan 2 timmar försening på 5 dagar. Undrar vilken linjebuss som slår detta egentligen. Jag tror att det är ingen som gör det. Så, nu ska jag inte sitta här och beklaga mig mer över det så att säga. Visar stängningen utanför mitt jobb här. Jag spelar in en lite kort klipp där som jag har redigerat ner där. När låsansvariga kommer och stänger grindarna, det är runt 14.30, lite senare än vanligt. 14.15 ska grindarna egentligen låsas där, men det var kursaktivitet inne i bygget där, så att det var kursdeltagare som inte hade kommit ut riktigt än här också. Ja. Den här kommer klippet där också, som sagt, jag länkar in artikeln om busskuren där också. Så får vi se vad som händer. Får jag schyssta resor som kommer hämta mig inom en rimlig tid, eller får jag en busskur? Får jag busskuren av Västtrafik, eller får företaget slå upp en busskur och sponsra mig? Det enda jag kan riktigt känna nu är att den enda chans jag har att inte behöva stå och trampa utanför låsta grindar på mitt företag, det är att inte ha arbetstider som sträcker sig fram till butikens stängningstid, utan att jag bara på något sätt fixar arbetstider där jag slutar före stängningstid i butiken, så jag kan stå inne i butiken och vänta. Ja, ni kan ju förhandla fram det också, kommunen och Västtrafik där åt mig, om det inte går att lösa på något annat vis. Men nu har jag klagat tillräckligt här. Får ni ha det bra. Hej hej. Hej, det var Pierre här, den förtvivlade färdtjänstresenären som står utanför sitt jobb här på Sken i Järn här. Utanför grindarna och väntar här. Jag beställde den här resan förra söndagen där, så att, och fick tiden till 14.50. Jag slutar klockan 2, som ni kan se här på skylten, där stängningsdags lördagar. Öppettider där. Och tidigast jag fick det, då var ju 14.50 då där, så att då tänkte jag att jag skulle göra en liten uppföljning på det där med att jag skulle ha en busskur utanför det. Jag har lämnat in förslag på Västtrafik att jag ska ha min egen busskur, eftersom färdtjänst inte är taxi utan kollektivtrafik där, så tycker jag att jag också har rätt att stå väderskyddat här. Jag har med mig min lilla väska här. Den har jag en vit käpp, regnponcho ligger alltid där. Jag får väl lägga in mössa och vantar och täckbyxor där så småningom, min ensamhet där. Titta här. Åh. Nu är det så. Hallå, hallå. Du stänger och åker hem nu. Ja. Det är bra. Där. Passigt fram här. Ja. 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 Det var ju passande att det var låsmäster själv som låser. Ja, då
får jag väl hålla ställningen här ett tag själv sen då. Vakta grinden här. Så, då har vi utelåst det här. Så jobbigt det här. Det är det. Nej. Jag stänger i alla fall till. Ja, ja. Ja. Så. Som sagt var det. Blev visst lite stängt lite senare. Vanligtvis så ska det ju låsas här en kvart efter stängningsdags här. Men det var visst utbildningar inne på bygget här också så att... bara för att inte de ska vara. Så. Som sagt var. Det verkar ju vara som så att det är fortfarande fordonsbrist här i kommunen. Om man beställer en resa 6 dagar innan där och vill åka strax efter 14 och tidigast man kan bli erbjuden är 14 och 50 där så... Så är det ju någonting som sagt var. Nu är ju grindarna stängd här. Jag kommer inte speciellt långt. Klart, där borta har jag en Gulfmack som jag kan gå dit. Jag kanske kan bygga min egen busskur i där inne. Jag kan gå och fråga dem om jag får ta med mig en pinnstol dit och sätta upp där. Problemet är att en pinnstol blir otymplig där. Jag får ju bara ta med mig motsvarande 2 kassar i taxin här så... Jag får väl ta ner den i bitar så får jag limma ihop den på platsen när så ska det gå.